Badrock och papiljotter, men det var ju radio. Ja! Hej Göran Everdahl, hej, hej. Välkommen! I Badrock och papiljotter. I Badrock och papiljotter, ja. Jag berättade när jag försåg mig en gång. I Badrock och papiljotter. Men du, det är vår. Märks det på filmutbudet? Ja, det kan man väl lugnt säga så till vidare. Det är en refräng som filmbolagen har och som vi filmkritiker också har vid den här tiden på året. Och det är att Oscar-tiden är slut, köpfesten är över, våren kommer och nu dumpas lite grann de filmer som filmbolagen kanske inte tror på. Jag vet inte ifall de håller helt och hållet med om den här beskrivningen, men det är betydligt mindre storfilmer. Eller färre storfilmer än vad det var i början av året. Möjligen var det ingen jättebra reklam för det vi ska göra nu. Men... möjligen inte, men sen så kommer ju sommaren och då kommer de här skramliga stora äventyrsfilmerna istället. Och nu befinner vi, det är en slags parentes som pågår. Film handlar om ett gäng studenter som ägnar sin begåvning åt att spela kort. De spelar kort, 21 heter den. Och framförallt så spelar de fuskar i blackjack på casino i Las Vegas. Så det här är en beprövad genre kan man säga. Nu spränger vi banken, nu lurar vi casino. Filmen. Fast du måste berätta, varför gör de det? Hur kommer det sig att studenter ägnar sig åt det här? Snöd vinning. Och sen huvudpersonen Ben, den här unga killen som vi följer, han förstår man, hans dröm är att gå på Harvard och han får inte stipendium trots att han är så briljant. Så att det finns en liten inbyggd ursäkt, men jag menar, faktum kvarstår, de vill bara ha stålarna. Och de här studenterna, de värvas av sin matteprofessor som spelas av Kevin Spacey. Och det är han som har hittat på det här sättet att fuska. Det är inte märkta kort, men det är räknade kort. Och hemliga signaler vid spelborden. Och när vi kommer in i filmen så är matteprofessor Kevin väldigt arg då på sin kronprins, den unge Ben. Därför att Ben har spelat bort en massa pengar, han har låtit känslorna ta över. Och matteprofessorn är jättearg. Och observera i det här klippet för övrigt hur det uppenbarligen är så att Kevin Spacey mer och mer för varje film ger efter för sin iver och glädje i att skrika. Några andra höjder än de röstmässiga Kevin Spacey? Ja, det kan man fråga sig. Han ägnar sig väldigt mycket åt teater numera. Så att det känns som att filmen är lite grann ett sätt att få in stålar. Han är basen för Old Vic-teatern i London. Så att lite grann sköter han det här med vänsterhanden. Å andra sidan, Kevin Spacey som sköter något med vänsterhanden är ändå liksom... Han är fortfarande Kevin Spacey. Kevin Spacey. Han är spännande. Men han får se upp med det här skrikandet. Han håller på att bli lite grann som Al Pacino. Att man bara väntar på den där gapscenen. Och i synnerhet, Kevin Spacey har varit med och producerat den här filmen. Och det är precis samma sak med Al Pacino. Om han har varit med och producerat eller ännu värre regisserar, då är det bara att ta på sig hörskydden. För det finns liksom ingenting som hindrar. Han bara gapar på totalt obehindrat. Men du, kan kortspel bli så spännande på film så att det blir en thriller? Jo, jag tycker nog det. Alltså den här har en spänning. Sen så är den väldigt konventionell också. Men jag, med skammens rådnad på mina kinder, måste säga att jag ändå rycktes med. Jag tror att det har lite grann med kasinomiljön att göra och spelhålorna. Och... det är samma snöda vinning som kommer upp till ytan hos dig. Ja, på något vis. Nu är jag en usel spelare och jag är verkligen inte någon vandrande miniräknare som de här killarna och tjejerna i filmen. Men däremot så finns någonting med miljön och alltihop som är så klassiskt filmmässigt. Så att jag kan inte låta bli att tycka att det är lite häftigt bara på grund av det. Sen är en annan sak att den innehåller alldeles för många omständliga förklaringar av det här fusket. Mm. För på något sätt så, det är både för invecklat och för förenklat. Man förstår att riktigt så enkelt kan det inte vara. Och jag är så dum så jag fattar inte ändå. Så att de hade liksom kunnat lämna det. Kan dessa mattesnillen räkna så långt som till ditt betyg? Det skulle jag tro. För det är nämligen 3 klappor. Mm. Det är en slags spänning. Men spänning man känner igen. Och då kan man fråga sig hur spännande det är. Så att det är snarare någon slags trivselspänning. Göran, dagens tredje film heter Min brors flickvän. Jag tycker nästan själva titeln säger vad det är för genre. Ja, det är en romantisk komedi. Nu ska jag säga i och för sig att det är en romantisk komedi med lite independent-känsla. Den vill nog vara lite åt det hållet som Little Miss Sunshine, där Steve Carell, huvudrollsinnehavaren, också var med. Och Steve Carell känner kanske många ifrån den amerikanska versionen av The Office också, som inom parentes sagt, jag tycker överlägsen det brittiska originalet. Men det får man ju inte säga i det här tjuvsamhället. Du har just sagt det. Jag har just sagt det. Och kommer att brännas på bål. Här i Min brors flickvän så spelar han änklingen Dan. Som uppfostrar 3 döttrar på egen hand. Och är lite smådeppad fortfarande efter hustruns död några år tidigare. Men så träffar han en spännande kvinna på bokhandeln som han flörtar vilt med. Som spelar av Juliette Binoche. Och sen visar det sig, precis som titeln säger, att det är hans brors flickvän. Detta får han reda på under en stor släkthelg på landet, så att han måste hålla god min, tycker han. Men nu är det ändå dags att tala ut med henne bakom lyckta dörrar.
Många är det som har blivit kära i Juliette Binoche. Ja, absolut. På det sättet så måste man säga ett av de få trovärdighetsproblem som inte finns i filmen. Och Steve Carell som vi såg, han är en väldigt begåvad komiker. Sen så staplas alla orimligheter på varandra så att jag blir till slut bara irriterad. Det börjar lite bra med hans förhållande med döttrarna, men sen så nej. Men alltså, finns det inte väldigt många fallgropar i just den här genren? Det gör det absolut, och jag menar, det är många av klyschorna som inte finns här. Det handlar inte om en 30-någonting kvinna i New York som har en fantastisk lägenhet, vilket är en bra början för att inte göra en klyschoromantisk komedi. Men det finns mycket annat som man förutsätts känna för människorna i den här filmen som i alla fall jag inte gör. Framförallt den här killen Dans familj. De tillbringar då helgen på landet. Och äntligen Dan, han placeras av någon anledning i tvättrummet. Och nu ska vi se en scen där hela hans förment charmiga familj ska tvinga honom att gå ut på banan igen och dejta en gammal klasskompis. För de vet inte om att han har den här flörten. Jag bara tycker så illa om den här familjen. När jag ser just det, scen efter scen, de spelar kort. De gympar tillsammans på helgen. De har 100 miljoner olika tävlingar och soaréer i det här stora huset. Och jag bara känner, jag vill dem ont. Usch, Göran. Och det är ett problem när man inte sån här trivselfilm. Men du, det är en romantisk komedi. Har man kul? Jag har ju då inte så förfärligt kul, tyvärr. Förutom då att Steve Carell, som man även märkte i det här klippet, alltså han har ju en fantastisk timing. Och Juliette Binoche, återigen, som känner för Condé, alltså hon är ju mer the love interest. Hon ska vara gullig och charmig. Och jag menar, hon klarar ju det med den äran. Sen så hade hon klarat betydligt mer också. Och balansen komedi romantik då? Ja, alltså jag tycker att det är så mycket som är fel med den här filmen, så att ja, det är väl i första hand komedi. Jag tror att det är omotiverade farsinslag som sånt här, när han går och blänger genom fönster utan rimlig anledning. Det kanske hänger kvar från hans komedi. Ja, precis. Två klapper blir det i alla fall, just för Carells och Juliette Binoches skull ändå. Ja, just henne skulle du egentligen vilja ge några fler, eller? Ja, och Carell. Alltså, framförallt Carell egentligen. Alltså, han är värd bättre, måste man säga. Än den här filmen där han helt omotiverat transformeras till någon slags Basil Fawlty som ger sig ut på tak och sånt där. Men varför? Tusen tack för idag, Göran. Du har utlovat en härlig film längre fram. Den väldigt ser vi fram emot. Längre fram, ja. Nu är det nyhetsdags.